Berta, gamla Berta. Du är en härlig maskin, en arbetshäst av stort format, så stor och stark och fin. Berta, gamla Berta, vilken tur att du finns. För vad vi än ska tillverka, så fixar du det alltid, fixar du det alltid. Du är vår bästa kamrat. Varje liten knapp blinkar varje natt, och din dator jobbar flitigt. Många de tror att du är en person, och det verkar ganska troligt och roligt. Berta, gamla Berta, vilken tur att du finns. För vad vi än ska tillverka, så fixar du det alltid, fixar du det alltid. Du är vår bästa kamrat. Den här veckan på Förenade Pryl och Penal gör Berta gubben i lådan lådor. Roy kollar varje låda och roboten Tom hjälper till. Roy verkar ha lite problem med en av lådorna. Ted, jag får inte ner gubben. Tryck ner den i lådan bara, Roy. Ja, så stänger du locket kvickt. Det funkar, Ted. Bra gjort, Roy. Får se, bara 22 stycken kvar. Oj, oj. Åh, hoppsan, de är taten, Tom. Ta den, Fanny, den kom undan. Jag hör den, jag hör den. Oj. Och jag fick den, jag har den. Men jag kan inte hålla den. Jag kommer ta den, Roy, innan den kommer undan igen. Vad ska jag göra med den, Ted? Den vill inte stanna kvar i lådan. Ah, jag förstår. Den sitter ju inte fast. Vi får väl lägga den åt sidan tills vi kan laga den. Vänta! Låt inte Berta göra fler förrän jag hunnit stapla dem här. Jag kan hjälpa dig, Fanny. Jag undrar hur den har blivit lös. En riktigt god morgon på er allihop. God morgon, Gupta. Vi är inte klara än, men du kan ta lådorna där borta. Var försiktig med dem, Gupta. Ja, det är gubben i lådan lådor. Oh ja, jag ska vara så försiktig. De kan vara lätta på foten. Se upp, Gupta. Medan Tom har lite problem med gubben i lådan får herr Dreber, förmannen, en god kopp te av fru Kopp med sin tevagn. Men kära någon, vad har ni där, herr Dreber? Det ser mest ut som en gubbe i lådan, fast utan låda. Så det är sådana Berta gör idag? Ja, fast det verkar inte gå så bra. Berta behöver mer klister för att få fast gubbarna i lådorna. Roy, kör över till lagret och köp en stor burk med klister. Ja visst, Ted. Mm.
Oj, den gubben i lådan måste ha sprungit långt. Bra gjort, Tom. Inne på lagret förvarar Gupta allt som tillverkas innan det skickas ut till butikerna. Plötsligt fick han syn på något märkligt. Ett hål? Jag undrar hur det går till. Någonting har absolut fipplat med mina lådor. Roy kommer till lagret för att hämta klister och Gupta berättar för honom om hålen i lådorna. Oj då! Det här måste herr Drebe få reda på. Där är han. Roy berättar för förmannen om hålen i lådorna som Gupta upptäckt. Hål i lådor? Ah, det går inte. Jag måste berätta för herr Wimmelman. På väg till direktörens kontor träffar han herr Sprutt. Herr Drever, titta här. Det är någonting som har tuggat på mina ritningar. Ja, ordna det. Jag ska berätta för herr Wimmelman. Inne på kontoret sitter fröken Knack, direktörens sekreterare, och skriver maskin. God morgon, fröken Knack. Jag skulle vilja träffa direktören. God morgon. Jag ska säga att ni är här. Herr Drever vill träffa er, herr Wimmelman. Ja, jag kommer genast, fröken Knack. God morgon, herr Drever. Vad kan jag göra för er? Jag har märkliga ting att förtälja, herr Wimmelman. Gupta har upptäckt hål i sina lådor och någonting har tuggat på herr Qs ritningar. Vet ni vad jag tror? Jag tror att vi måste ha en mus i fabriken. En mus? Här i fabriken? Ja, en mus! Varför står ni på stolen, fröken Knack? Jag letar efter musen, herr Wimmelman. Herr Drebber, be herr Sprutt att han ritar en musfälla. Den måste fångas innan det ställer till mer skada. Det ska bli direktören. Gå nu ner från stolen, fröken Knack. Ring runt i fabriken och se till att alla håller utkik efter musen. Där nere i fabriken gör Berta fortfarande gubben i lådan lådor. Alla jobbar för fullt. Än har de inte hört något om musen. Men vad är det nu med Tom? Vad är det, Tom? Men, vad är det för fel, Berta? Jag vet inte, Ted, men jag förstår inte vad som har tagit åt henne. Undra vad som fick Berta göra så. Det är inte alls likt henne. Det har hänt mycket skumt här på morgonen. Är det någon som har sett en mus? En mus? En riktig liten mus? Ja, någonstans i fabriken. Den har gjort hål i Guptas lådor och tuggat på herr Qs ritningar. Stackarn, den måste vara hungrig. Den måste hittas. Vi kan inte ha en mus i fabriken. Herr Wimmelman har sagt att alla ska hålla utkik efter den. Vi behöver inte leta länge, herr Drever. Den sitter vid eran sko. Då! Jag ser den. Där är den! Var? Här är den.
Oj, den har krypit in i Berta. Jag ser den inte. Ge mig den där lådan, Roy. Gör inte illa den. Den är inte farlig. Tack, Roy. Nå, kom ut nu, lilla musen. Gör den inte illa, herr Dreber? Nåväl, då provar vi någonting annat. Moppen sitter fast i maskinen. Det är kanske musen som håller i. Nej, jag säger tre. Dra hårt, Roy. Är du beredd? 1, 2, 3. Aj. Åh, kära någon. Först en mus i maskinen och nu moppen. Berta kommer inte att bli glad. Det är bäst jag berättar för herr Vimmelman att vi har hittat musen. Inne på konstruktionsavdelningen är Sprutt och Tulsa klara med musfällan. Jag har noga sett till att musen inte gör sig illa när den fångas. Hur fungerar den här kuv? Osten appliceras här inne. Musen har access här. Känner lukten av osten? Mums, mums, tänker den. Kan med fördel intas om middag. Den närmar sig konstruktionen. Forcerar trapporna här. Hamnar upp på rampen där en viktsensor producerar ett mjau. Musen tänker då, här föreligger fara för katt. Så den transporterar sig in hit. Luckan slår igen så här och musen är tryckt i förvar i fällan. Där en mumsar ost. Vad fiffigt, herr Q. Tack, herr Tulsa. Nå, vad är nu den där musen? Vi kan inte sätta igång Berta förrän vi har fått ut musen. Hejsan, Ted. Så vi har en gnagare i maskinen. Ja, vi har försökt allt för att få ut den, men ja, kommer er fälla att fungera, herr Q? Enligt kalkylen, ja. Jag placerar fällan här så musen känner lukten av osten. Nå, alla tillbaks till arbete, annars kommer ju inte musen ut. En vänstergängad mutter och en högergängad skruv och kort. Var det en katt som jamade? Det måste vara herr Qs musfälla. Jag hörde tydligt ett mjau, men det gick inte. Nåväl, tillbaks till ritbordet då. Berta kan säkert göra något som kan fånga musen, Ted. Ja, bra idé, Roy. Får se vad hon kan göra. Nå, 4 gånger 18 transponeringar plus kvadratruten ur 8 tum multiplikationstabellen. Nu ska vi se. Berta gjorde en låda till. Den är inte som de andra lådorna. Den har ett hål på framsidan. Vad finns inuti? Det där är ju herr Drebers mopp. Men hur blev musen fångad? Och nu förstår jag vad det är. Vi sätter den på golvet och så ser vi vad som händer. Se sådär, ja. Precis vad jag trodde. Det är ett mushus. Musen ville bara ha ett varmt ställe att sova på. Ge den till mig. Jag tar den med hem. Min lille son kan ta hand om den. Tack, kära Berta. Ännu ett välgjort jobb.